Ja, vad är det? Hör inte mig. Nej, alltså det är mycket telefonen är skit, Sven. Den är trasig och spräckt. Men Sven, är din telefon? Nej, det är din telefon, för du håller fortfarande din gamla telefon, alltså Nokia där, antar jag. Nej, jag köpte en nya. Ja, varför någon? Jag vet inte vad det heter. Nej, men fixa det nu, Sven. Jag blir gjort alltså. Okej, då fixar det då. Valle. Hur fan ser Hur fan har du på dig? Vadå? Valle. Är det värdetransport eller någonting då? Jävlar. Ah, alltså, tror du att Göran blir ledsen om det är någon annan som öppnar en kormoj i Sändö eller? Ja. Ja, så jävla gött. Ja, men då kan jag i alla fall köpa bamsekorv varje dag. Fetingkorv. Ja. Bamsekorv heter det. Vad fan säger du? Fucko? Vet du, jag sträcktittade alla avsnitt i förrgår. Fy fan vad gött. Ja. Ja, de är bra alltså. De är bra. Jävlar. Det är nog här inne, eller? Oj. Helvete! Brinner ju! Aj, satan! Brinner du? Yeah! Det där... Det där lär nog eliminera resterande råttor där inne. Nu så, det är lugnt. Ja, nu borde råttorna inte finnas kvar längre, tror jag. Vad är det? Hur fan brinner? Klockar utanför. Det andra klocka i dig. Exakt. Ja. Och jag kommer kunna... Det rådjur bara fladdar ut på vägen och grej. Och kommer liksom bara... Med ekonomen är skacke. Tjenare skackare, Walker här. Jag släpper allt jag har. Det står ju sig 14 man i kylan nu. Men vad är du? Ah, jag är längst upp i Palito. Det strular med kylan. Jag släpper. Jag säger till de andra, vi har en prio 1, Palito. Ja. Men då behöver du kanske... Låt det alltså. Nu går iväg dramatiskt nu och ut till Sven. Farväl, Flink. Farväl. Jag älskar dig! Så ser jag upptagen, sluta. Den har du tagit. Va? Jo, på den. Ta det här för helvete, det ska in i rummet, du vet, gratis och gott. Hallå då? Vad är den hunden? Vad hunden är? Strippen, Sven. På strippen. Vill du låna? På strippen. Det är en jävla grej. Ja, då, Sven. Vad fan gör du? Är du helt störd, eller? Alltså, vad fan gör du? Varför har du... Varför har du alltså, ditt ansikte inne i... Varför bor du inne i telefonen? Vad är du säker på? Ja, alltså du har ju telefonen, alltså du är ju inne i mitt huvud. Jag tappade telefonen i dasset innan. Jag har knappt det. Jag har en ny telefon. Var är du? Jag är på klubben nu. Jag med. Ja, vi ses där inne. Hej. Alltså det är ju sånt... Oh. Era pengar, vadå era pengar? Skoja bara, vi ska... Det är fan bachelor party ju. Vi ska spela paintball. Hoppa ut nu kör vi. Jag skojar bara. Fan, ingen jävla paintball. Ja, det är inte ens. Jag satte på mig med allt. Ja, det går bra. Jo, skogen. Nej. Ja. Ja, men jag kommer att sakna. Vi kommer aldrig riktigt lämna varandra, men deras band kommer alltid finnas kvar. Ja. Fortsätt, Sella. Ja, men alltså, vad fan är det nu, helt ärligt? Sven! Vad spelar du? Nej, alltså Sven, alltså förstör inte detta, alltså snälla! Nej!
Det tar ju tid att åka den här jävla biten. Kolla här. Two wheeler. Upp i 500. Nej. Malle! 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 Mamma ser du bilen? Vänta nu här. Har du precis handlat upp pengarna? Jag tänker alltså... på... FLIK! Kolla på dem, alltså... Spjall! Så för i helvete, Sven, kan du... Jag menar, så för... Det här är inte att ragga. Ragga gör man i 2 km/h. Snälla, det är bilen!